på er och välkomna till en liten mukbang. Alltså first of all, jag har inte kissproof läppar idag. Det kanske inte syntes så mycket, men whatever. Jag har på mig en läpppenna och ett vanligt läppstift, alltså inte liquid lipstick. Så att det är verkligen så här, jag är helt outside of my comfort zone. Men det ska nog gå skitbra. Jag har köpt en liten sån här plocksallad. Alltså jag går alltid så jävla crazy när jag köper plocksallad, för det är så här, jag plockar på så jävla mycket. Men det ska nog kunna läsa. Så här, jag tänkte göra en liten mukbang och prata om typ så här allt möjligt. Jag har lite tankar om vad jag vill prata om och sen skriva på Twitter också så här. Har du några bra ämnen så skriv dem. Det var någon som bara Donald Trump, någon bara sex, någon skrev typ vad fan finns det mer, HBTQ. Så att jag plockar och tar lite grann hur jag vill av era ämnen och så kör vi igång. Förresten, hur många av er är det som är hungriga här nu och blir sugna på lite plocksallad? Det är verkligen så jävla typiskt att varje gång jag gör mukbang så är alla bara jag blev så jävla sugen. Klara Sandroth skriver på Twitter att jag ska prata om lucid dreaming, eller bara typ såhär drömmar allmänt. Och alltså med mig är det så här, jag drömmer typ aldrig, eller alltså det känns som att jag aldrig drömmer. För att det är så här, om jag inte har helt fel så drömmer man varje natt, men det är bara det att man inte kommer ihåg det. Men jag kommer typ aldrig ihåg mina drömmar. Jo, nu kommer jag sitta här och prata med mat i munnen, I don't care. Lucid dreaming, det är väl typ när man kan styra över sina drömmar. Alltså det hade varit så jävla coolt att kunna göra det. Men samtidigt så, alltså jag är typ rädd för det jag inte kan kontrollera. Men samtidigt så kan jag ju kontrollera drömmen. Men tänk om man blir så liksom inne i drömmen så att man tror att allting är verklighet och så bara fuckar man ur. Det var väl, alltså, det är väl typ så här, folk som har blivit helt jävla crazy på grund av lucid dreaming. Och att det är någonting som, alltså man tror att det är så verkligt att när man vaknar upp så lever man fortfarande i den här drömvärlden typ. Men jag vet inte, det här med drömmar och sånt och typ så här, alltså sömnparalys. Jag menar sen Lovisa började prata om sömnparalys så har jag blivit asrädd för det. Det är en whole other story verkligen, för att man kan prata så jävla mycket om typ sömnparalyser och alltså drömmar överlag egentligen. Det är en del som jag ska prata om typ så här HBTQ och sånt. Och jag vet inte vad man kan säga om HBTQ. Alltså, för det är ett sånt jävla brett ämne. Att bara hoppa in i det känns, alltså det är så jävla stort så att man vet liksom inte vart man ska börja. Och jag kan ju inte uttala mig om transfrågor, om liksom asexualism. Säger den så? Asexualism. Jag har inget, vad fan heter det, tolkningsföreträde i de frågorna. Så jag vet liksom knappt alltså, vad jag ska säga. Så att de frågorna får ni liksom fråga av någon som är i det själv eller är påläst. För att jag är inte det. Och därför känner jag att uttala sig själv om ett ämne som man inte är påläst på. Det är väldigt lätt hänt att man säger saker som man inte tänker att de ska vara typ kränkande och sånt, men i själva verket så är de det. Och därför tänker jag att jag pratar bara liksom om homodelen utav det här, för det är typ det som jag är insatt i. Och jag vet liksom inte vart jag ska börja egentligen. Vissa frågor är så här, alltså just det här med att komma ut. Hur gör man? Vad är bästa sättet? Och jag tror att alltså det handlar ju inte bara om en själv, utan man har ju en motpart, den parten som ska ta emot nyheterna liksom. Och alltså för mig var det så här, jag har gjort en video om det här också. Jag kom hem en gång från en utekväll. Jag hade sovit hos en kompis, sa jag till mina föräldrar. Men det här var liksom en snubbe som jag hade gått hem med från krogen. Och sen när jag kom hem så bara, ja, jag hade typ så här 3 sugmärken och så bara, ja, sugmärken. Vem kan ha gjort dem, bla bla. Men sen så jag försökte mig typ så här slingra ut samtalsämnet tills jag bara fick nog och bara, pappa, lyssna här, för att jag bodde hos pappa den liksom veckan. Jag bara, pappa, pappa, lyssna här. Det var snubbe, jag är gay, that's it. Sen satte jag med både mamma, pappa, pratade med dem och sen berättade för min syster. Och det blev liksom inte svårare än så för mig. Jag tror att det bara handlar om att få det sagt. Jag har ingen som helst aning om vad man ska göra i sådana lägen där man är jätteredo att komma ut. Men man vet att ens föräldrar är väldigt anti. Alltså anti folk som inte är hetero. I den sitsen så har jag ingen som helst aning. För att jag har aldrig varit i den sitsen. Jag
vet liksom ingen som har gått igenom den processen heller. Jag blir bara så jävla ledsen av att föräldrar faktiskt är redo att fösa bort sina barn och typ såhär se dem som icke-familjemedlemmar bara för att man har en annan läggning än heterosexuell. Och det för mig är så jävla, jag tycker bara det är så konstigt att man kan ha det, alltså det tankesättet, när det är en jävla sexualitet, en sexuell läggning som bedömer egentligen vem man blir kär i. Och för mig är det kärlek som kärlek. Det är såhär, det spelar ingen roll om det är mellan en kille och en tjej, en tjej och en kille, en tjej och en tjej, en icke-binär och icke-binär, en, ja, alla dessa kön. Jag vet inte, är det några föräldrar som kollar på det här, var bara jävligt stöttande för ditt barn. För att jag vet att, alltså jag vet ur egna erfarenheter att om man får den supporten av sina föräldrar som krävs för att man ska, ja men liksom helt och hållet kunna vara sig själv, det betyder så jävla mycket. Alltså det ger en som push och allt blir så mycket enklare om man har den supporten hemifrån. Jag vill också att ni ska veta att jag är en människa och jag är inte utbildad i någonting som liksom har med psykisk ohälsa, ja men såna här grejer, liksom livsproblem. Jag är inte utbildad i någonting av det här, så att ta det jag säger som att det är en vän som sitter och berättar det här för dig. Ta det inte som att det är någon liksom psykolog eller någonting, för att jag är inte utbildad. Jag ville bara liksom få det sagt. Jag vill prata om mina tatueringsidéer. Och jag vill speciellt prata med er som har tatueringar själva. Och hur var det för er när ni gjorde era första tatueringar? För att jag har, alltså jag har en liten Saturnus här. Jag har en diamant här uppe. Sen har jag ett lika med tecken på min, vad fan heter det, ankel. Som står för equality. Och det är de tatueringarna jag har, och alla de här tatueringarna har jag gjort själv. Jag har liksom tagit en tatueringsmaskin och bara så jag har gjort mina tatueringar själv. Men jag ville göra mitt stora, alltså oh my god. Jag ville göra mitt stora tigerhuvud på mitt lår, och det är ju, alltså det är en rätt stor tatuering liksom. Och jag vill bara veta så här, alltså ni som har gjort er, alltså tatuerat er rätt mycket, och hur var det när man gjorde den första stora tatueringen? För att jag har typ stress över det här. Jag skjuter upp det hela tiden. Jag bara, jag vill göra det, men jag typ, jag vågar inte, för att jag, alltså det är så här, det känns som att det är en sån stor grej att liksom att ha det på sig hela sitt liv, speciellt när man gör en sån stor tatuering. Det kanske inte är säkert att man kan lasera bort det liksom när man känner för det. Och hur var era tankar när ni gjorde era första tatuering? Det är liksom det jag vill komma fram till. Alltså var ni lika stressade som jag är? Sen vill jag skriva in ordet flawless här precis, alltså precis under armvecket. För jag tror att det kan bli fint. Men först vill jag göra den här stora, alltså tigerhuvudtatueringen. Kan vi prata om typ rymden? Alltså holy shit, jag kan prata om rymden i typ 100 år, för att det är så, det är så jävla stort. Alltså det finns inget stopp, och man, alltså vissa får typ så här panik över det här. Man bara, jag är en sån här liten grej i ett universum som är så fruktansvärt stort. Och vissa får typ stress över det, men jag tycker bara att det är så coolt. Det är så här, har ni sett såna här videos där de jämför jorden, sen tar de en liten större, sen en liten större, sen en större, en större, en större. Sen är det en jävla stjärna typ som är så stor att det skulle kunna fylla typ så här 58 miljarder tusen, alltså jordglober i den här stjärnan. Och jag tycker det är så fascinerande, för man bara, jag ser en liten jävla stjärna, men den är så långt bort så den ser ju liksom så här liten ut. Men skulle man komma up close and personal så skulle den vara skitstor. Jag tycker bara det är så coolt, för att vi har ett litet så här, heter det solsystem? Ja, Vintergatan. Förstår ni hur många sådana det finns? Alltså, förstår ni att vi är ju inte, alltså absolut inte de enda levande organismerna som finns i vårt universum. Snälla någon, det finns så många universum, eller det finns så många solsystem. Och tänk att det måste ju finnas någon liksom glob som är så pass nära som jorden är, så att det är perfekt temperatur och bla bla bla. Det måste ju finnas, men vi kommer aldrig någonsin, i alla fall inte med dagens teknologi, alltså komma dit, för att det kommer ta oss så jävla lång tid, så att en människa kommer inte liksom hinna åka dit innan man dör. Okej, jag är snart klar med min mat. Så att tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Vi syns igen imorgon eller övermorgon, beroende på vad jag hinner, för det är TubeCon nu i helgen, för jag som inte vet det. TubeCon, om ni vill läsa mer så finns det tubecon.se. Men tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Puss och kram, stay flawless, I love you, bye.